Det här är Erik från Heat. Vi släpper vår nya platta At Restoration den 28 mars. Om ni förhandsbokar den idag. Får ni en signerad. Vad skulle jag säga? Så får ni en signerad. Så ser vi till att förhandsbokar den idag får ni en signerad kopia. Fattar du det? Om ni förhandsbokar den idag så får ni en signerad. Får ni en signerad? Ja, får ni en signerad så säger man. Nu kör jag på riktigt. Den 28 mars släpper vi på Destination. Ja. Gå inte in i bild och prata när man håller på att ta en tagning. Ja, fan, nu börjar det komma. Vi släpper ny platta den 28 mars. Ni får den idag på bangans.se så får ni den signerad, så säger vi. Nu kommer den perfekt, jag känner det. Den 28 mars, jag heter Erik. Men kan inte du börja då? Hejsan, hejsan, gott folk. Sista bästa då? Ja. 1, 2, 3, action. Hej, det här är Erik från Heat. Den 28 mars släpper vi vår nya platta At Restoration. Om ni förhandsbokar den redan idag på bangans.se så ser vi till att signera den.